Hej till mina tittare i Florida. Så jag ska göra en snabb recension av match 1 mellan Florida Panthers och Tampa Bay Lightning. Florida Panthers vinner över Tampa Bay med 3-2 i reglering. Första perioden var det Sam Reinhart 6 minuter in och det är 1-0 Florida. 2 minuter senare var det Brandon Hagel. Det är 1-1. Vi går till tredje. 58 sekunder in. Carter Verhaeghe gör mål. Från Barkov och Kachuk. Matthew Kachuk. Inte Brady Kachuk. Brady är på Ottawa. 2-1 Florida. Och sen 17 minuter senare var det Matthew Kachuk i en tätt nät. Och sen på matchspel Steven Stamkos gör mål. Men det är först sen och Florida Panthers vinner över Tampa Bay med 3-2 i match 1. Så Panthers fans, vänligen ge den här videon en tumme upp och kommentera nedanför vad du tänker på den här spelet. Och dela den här videon med dina familj och vänner. Tack så mycket!